want you to know that it's our time. You and me bleed the same light. I want you to know that I'm all yours. You and me run the same course. I'm slipping down a chain reaction, and here I go, here I go, here I go, go. And once again I'm yours in fractions. It takes me down, pulls me down, pulls me down low. Men det är ju bra, Elovena kexet finns ju inte här så vi kan ju inte möjligtvis få det. Jag hoppas man ser i hot dog. Får man lägga senap på ketchup. Jag har inte startat ännu, jag kan fundera på något. Efter 15 kilometer så är det enda jag funderar på vad jag ska äta sen. Att jag är så hungrig. Starkare och vigare. Varken någon slags plakat där det står heja Freddan, heja Potte eller någonting. Vi har skriva vi funderar om vi skulle ta de här flaggorna, tills ner dem, ta dem, skriv Potte Freddan. Håll målen liksom vitt, där det ska vara vitt. Ja, men här hindrar inte vi med, så vi funderar om vi ska gå in till en butik. Testa ja, som man kan göra, och så ska vi skriva då. Och så gav vi ut till det. Ja, ha lite hårverk. Så skriver vi heja Potte, heja Freddan på oss. Seems legit. Okej, nu har det börjat regna. Oj, shit vad jag regnar. Ja, det här är modet just nu. Heja, klockan är redo. Vi är på väg till 18 kilometer. Och vi ska gå 18 kilometer. Vi behöver bara gå två. Men vi ska vänta på dem tills vi kommer andra varvet. Men vi har regnskydd nu. Hemma. Fredrik Lundqvist has just started the A6 marathon. Good luck! Is your head spinning? Is your heart racing? Is the fire in your veins? Are your bones burning? Is your skin yearning? 'Cause you're dry. I saw the light. You got me way up a thousand miles.
hoppas man sen i hotto. Kom man lägger sena på ketchup. Ja, det här trädan är lite ovanlig, man backar ju alltid ner som man har kyrt benen, men han förstod ju inte så jag fick ju säga åt honom. Vet jag går det va? Oj, ja. Bara lite kvar.